Amen. Tjena och välkommen till Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Vi får lista ut vilket bryggeri som har gjort den här, men det verkar som att det är bryggeriet InBev som har gjort den här, och de är ju ett multinationellt och gigantiskt företagare som köper upp bryggerier. Men det står Brasserie par InBev, så det är InBevs bryggeri som de har bryggt den här Victoria, en Belgian Strong Beer på 8,5%, bäst före 07.08.2022. Det är typ när som helst, den är typ gammal om några dagar. Innehåller malt, ris, socker, hublon, levuer, det vet jag inte vad det är. Hopp, socker, men i alla fall, innehåller ris och socker. De här försöker utmana Duvel tydligen. Tydligen hette Duvel så här förut, tror jag. Eller? De hette kanske Victoria. Som ni ser här på bilden så är det en ängel som stampar ner en djävul. Och Duvel är ju djävulen. Alltså själva bryggeriet som gör Duvelölen. Så det här är en liten attack mot dem. Den här kostade mig... Det här kostade inte mig mycket. Jag fick den här till 50% rabatt. Så att jag tror att jag betalade säkert 1,5 euro för den. Så det är inte alls dyrt. Annars kostar den väl 3 euro möjligtvis. Så 15 spänn har jag köpt den här för. Beställd från hopped.se. Vi får väl se hur den här smakar. Kapsyl. Ett svärd. Strong Belgian Blonde. InBev är ju det företaget som också gör Perfect Draft. Och jag tycker att det är jävligt bra företag om man vill ha goda öl som lager. Men jag vet inte om de är så bra på andra saker. När de köper upp... Alltså de köper ju upp många företag, alltså många bryggerier, det gör de. Och så kör de sin grej. Men ibland så... Vet jag inte. Det kanske inte är så bra. Det passar bra i Perfect Draften. Men vi får se om den här smakar bra. Jättefint nytt glas. Orval-glas. Sådär. Dunderglas. Betalade 150 spänn för det här glaset på Barshoppen, tror jag att den heter. Vi ska ta en snabb bild så är vi strax tillbaka. Då så, då är vi tillbaka. Skumkronan har lagt sig lite grann. Vi häller i resterande. Trevligt med en belgisk öl i ett belgiskt glas. Jävligt fint glas måste jag säga. Det kan man inte ta ifrån dem. Väldigt, väldigt fint glas. Trevlig att hålla i. Helt okej skumkrona, ett finger, väldigt lite kolsyra, finns ganska mycket sediment där, partiklar av olika slag. Jag har ju rört om den lite i flaskan, inte skakat, men jag har typ så att all sediment i botten skulle lossna. Och det gjorde det också. Ser bra ut i skumkronan ändå. Tar och doftar. Så aprikosig, väldigt som aprikoskräm faktiskt. En lätt banan, lite koriander, lite krydda, lite... Fan vad mycket aprikos jag får in, så här som aprikoskräm. Fan vad mycket aprikoser, jättemycket aprikoser faktiskt. Ja, nämen lite örtigt, fräscht. Ändå ganska friskt. Men jag tror jag känner av riset faktiskt. Det känns som att jag är i en aprikosfabrik. Som pressar aprikoser. Vi tar och dyker in. Den doftar ganska trevligt ändå. Så se hur den här smakar. Skål. Absolut. Alkoholig.
Alkoholen kommer fram ganska tydligt där. Men ändå ganska okej. Jag skulle säga att den är medioker. Typ 6 av 10. 6 av 10 i drinkability. Och man känner alkoholen, så det är ju inte så jättebra. Det är bara godkänt. 6 av 10 är ju typ godkänt plus. Så där är det redan minuspoäng. Men jag känner en hel del aprikoser. Jag får in bananen, bananjäst. Den är lite lättkryddig. Jag får in lite övermogna äpplen. Lite övermogna äpplen. Men samtidigt lite som ciderkaraktär. Lite torr. Den är lite torr den här. Det är gott. Det är torrt. Det är lite trevligt sådär. Kan finnas lite. Nej, men den är ändå helt okej. Alltså smakerna är ganska fina. Finns belgiska toner där. Men att det här ska vara en duveldödare, det kan de dra åt helvete för. Det här dödar ju inte duvel. Möjligtvis att den här bäst före-datumet är typ om en dag, så har den här bäst före-datumet gått ut. Men just nu som jag smakar den så här så dödar den inte duvel. Den slår inte duvel. Men den är ändå ganska okej. Den är medioker, den går ju att dricka, det är lite lada över den här. Det är lite lada. Jag tycker om aprikoserna dock. Aprikoserna är väldigt framåt här. Den här känns väldigt belgisk. Belgisk fast amerikaniserad, som InBev. Jag tror att det är ett amerikanskt företag. Det här är väldigt belgisk inspirerad. Nej, den här är väldigt amerikansk fast den är ju belgisk. Alltså det är ju en belgisk IPA fast den är inspirerad av Amerika. Så att innehåller tättnaggerhumle, tättnagger och två humlen till som inte jag vet fan vad de hette. Så den är helt okej, okay, alltså. Den här känns ganska amerikaniserad. Den är medel i kroppen, ändå ganska bra mouthfeel. Om man kanske blir av med lite kolsyra, så ganska bra mouthfeel. Finns en del sötma i den här. Beskan är lite högre på den här än vad det brukar vara i en belgisk blond, tycker jag. Lite högre bara. Den är lite herbal, lite herbal. Lite grassig. Lite ladugård. Men känner jag att jag får mycket kloster utav den här? Jag får lite kloster, fast det är amerikanare där som härjar. Det är amerikanarna i klostret som härjar. Det här är inte. Den här är ju inte 100% munkar som sitter och har gjort den här, utan det här är mer amerikaner på turist. Amerikaner på sin turistattraktion som går till klostret och brygger en öl. Då blir det här. De vill göra en munköl, men det blir det här. Alltså den är medioker, kan jag säga. Den är ingenting att hänga i julgranen. Ingenting att göra någonting utav. Jag tror att det kan vara riset också, när man använder riset också. Jag har inget problem med att man använder ris, men det kan kännas i smaken. Jag kan tycka det är gott. Typ en cold IPA. Kall IPA. Cold IPA brukar innehålla ris. Det är därför den heter cold IPA. Tror jag. Oftast när jag köper cold IPA så innehåller de ris. Men man känner att det här har den. Riset tar ju fram också. Den drar på lite på alkoholen. Jag tror att den skjutsar på alkoholen där. Fy fan vad skönt med solen. Jag kan bara sitta här och chilla med den här. Men det blir inga pluspoäng för att det är sol. Utan jag ligger nog på en trea, tror jag. Ja, en trea ligger jag på. Jag gör det. Ligger jag på en trea? Nej. 2,75. Ja, den får 2,75. Den här är ju inte den färskaste. De skickade mig, alltså nu har jag lärt mig. Köp aldrig någonting på rabatt från hopt.se eller Savior Beer som jag har beställt den här. För att det verkar som att
bäst före datumet är typ runt hörnet, så det är inget kul. Jag kommer, de har ju den här på fat också. Jag kommer aldrig beställa den här på fat. Förut tänkte jag, ja, men jag kanske beställer den på fat. Men nu när jag har testat den här flaskan, aldrig i livet. Inte om den smakar så här. Då ska jag 6 liter av någonting som jag inte kommer tycka om alls. Jag kommer ge den här 2,75 utav 5. Så vad blir det? Godkänt plus får den. För fan vad skönt solen. Oh. Bara njuta sista dagarna av semestern här. 2,75 utav 5. Godkänt plus. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Skål.